Ja, välkomna till Bebbens Hörnas special. Blåvitt har tränat den näst sista träningen inför matchen mot Malmö på söndag. Vi har med oss Emil Salomonsson. Ja, en vecka i en blåvita tröja nu. Hur är känslan? Den är väldigt god, väldigt bra. Det är härliga grabbar och det är väldigt bra träning. Med mycket fart och så det är en väldigt god känsla. Du har spelat en halvlek i U21-matchen mot Elfsborg senast. Vad tyckte du om den halvleken? Nej, det var väl en blek halvlek om man säger så. Liksom vi, dels personligen och som lag så kom vi inte riktigt upp i standarden. Men så är det ibland. Liksom, och det var mitt första framträdande i laget liksom, med grabbarna. Så det kan bara bli bättre. Men det var skönt att ha gjort det. Känner du att du börjar komma in i det blåvita spelet och tänket efter en vecka? Eller är det för tidigt ännu? Nej, så det går ju, alltså det går framåt hela tiden. Liksom. Det är ju en del bitar som ska falla på plats. Liksom. Men efter varje träning så lär man sig något nytt och då känns det som att man hajar mer. Liksom, och så det känns bra. Jonas Olsson, det har varit landslagsuppehåll. Hur har det varit tiderna hemma i Blåvitt? Jo, det har varit väldigt bra fart på träningarna. Sen är det alltid lite öken när det försvinner så mycket folk. Men vi har gjort det bra här hemma tycker jag. Så att, efter förutsättningar har det varit bra. Sen har det varit många bra internationella matcher också för de spelarna som varit iväg. Så att det är kul att se när de gör det bra. Nu är det med Malmö på söndag. Besegrade de borta i våras. Hur ska man slå Malmö? Ja, det är väl ungefär samma sätt som vi spelade på bortaplan senast. Malmö är ett schema nu med väldigt tätt matchande och så vidare. Så att det ska vi försöka utnyttja. Sen har vi hemmaplan denna gången med mycket folk i ryggen. Så att det ska bli jättekul att gå ut och spela den matchen. Nu är troligtvis Ranieri med i Malmö. Tror du de ändrar? Får ett annat spel Malmö med honom längst fram? Ja, de får ju en annan dimension med lite större spelare i straffområdet och även det här bollmottagningsspelet och så då en snabb spelare med Daniel Larsson. Så det är klart att de får det. Så att för våran del så gäller det att hålla dem långt borta från det egna straffområdet. Själva så är ju Elmar och Jakob avstängda, även Adam Johansson, och det tror inte många känner till. Vad kan du säga om det? Nej, väldigt tråkigt. Vi har överklagat det här men tyvärr så fick vi avslag på det då. Adam skrek ju något olämpligt efter matchen som inte var riktat till linjeman, men han har väl tolkat det som att det var till honom och där är lite ord mot ord. Han har fått 3 matchers avstängning för det så att man kan ju diskutera straffvärdet i vad som sker ute på plan med armbågar och så vidare. Och sen en kommentar som fälls i frustration på väg in i omklädningsrummet som inte ens är närheten av domaren. Så att, vi är jättebesvikna över det givetvis men vi kan inte göra så mycket åt det längre. Det innebär att det fattas så att säga 3 spelare. Märker man på träningen att de andra spelarna som har varit utanför höjer sig och ser möjligt nu? Ja, det tycker jag väl. Det kan man väl kanske se. Samtidigt så har vi fått in Emil också då, så konkurrensen har ökat ytterligare. Och sen har vi haft lite juniorer med på träningen som har gjort det väldigt, väldigt bra. Så att det har varit bra fart och det är tuff konkurrens. Så att ska man vara med så måste man göra bra ifrån sig. Det är bra att det är så. Tobias Hussein, dina tankar om den senaste landslagssamlingen? Det var ganska bra ändå. Vi fick med oss en bra avslutning i alla fall. Sista halvtimme mot San Marino var ju riktigt bra med 5 mål. Och sen var det väl lite tveksamma ingripanden och tveksamma insatser i det som hände innan. Då. Men nu har vi fortfarande allting i egna händer vad det verkar. Så att, vi får försöka göra det bättre nästa gång. Ett eget mål, det är klart att det känns bra och är viktigt för framtiden. Ja, det är klart. Alltså, det är alltid bra att få göra mål när man får chansen att spela. Framförallt när du är forward och hoppar in som forward. Då. Det har vi fått göra de 2 sista gångerna nu istället för som ytter som det har varit mycket innan. Då. Så att, man försöker göra det man kan och det är alltid kul. Nu blickar vi mot Malmö på söndag. Tankar om det? Ja, det blir tufft. De har ju andra sidan ett jätteprogram framför sig här nu med lite Europamatcher och sådär. Så att det kan väl ändå att de kanske har lite fokus på allt och inget om man säger. Men det ska bli kul. Jag kommer sälla och döma sig bakom här. Ser ut som vanligt tycker jag. Skyttekungarna möts på söndag. Ranieri är med i Malmö. Är det en viktig match att vinna? Nej, det är väl viktigare att vinna matchen mot Malmö just. Men det är klart att jag gärna ser att våra gubbar håller honom nollad så att jag kan komma i kapp kanske, men det viktigaste är att vinna matchen. Då gör vi så på söndag. Ja, vi får hoppas det.